Live från London idag, och som ni ser bakom mig så vallfärdar britterna till olika krogar och etablissemang eftersom Cameron har bestämt att det ska införas ett minipris på alkohol. Kommer börja 2014, vilket i princip innebär att 10% av Storbritanniens befolkning kommer hinna supa ihjäl sig under de här två åren när det fortfarande är lite billigare. Fantastiskt lagförslag, tycker jag.